3223 eller 3209 i matte 2C. I figuren AC är 12,0 cm. BC, den här hela den där, är 18,0. Jag skriver centimeter någonstans istället. Så det är inte så många. DE är 6,4 centimeter. Så skriver vi centimeter där. Okay. Varför skriver jag centimeter ändå? Okej. Okay. Hur kan du motivera triangel BDE? BDE. Den här kanske jag kan göra en annan. BDE, den här triangel, är likformig med den här triangel. Den här triangel. Aj. Så. Hur kan vi motivera? Ja, vi kan väl säga A där. För, ser vi, triangel BDE och triangel ABC. B, vinkel B, är gemensam. Gemensam. Och sen ser vi att båda har, båda är rättvinkliga, inte har, är rättvinkliga. Båda är, inte har. Inte är, båda har. 90 grader. Eller båda är rättvinkliga kan man säga kanske. Ja, jag skriver det här. Båda är båda är rättvinkliga trianglar. Kliga trianglar. Oh, svensk grammatik, det är jättesvårt. Beräkna, då är de likformiga. Beräkna sträckan BD, alltså den här. Vi kallar den här för X än så länge. Det är den som vi ska titta. Så om jag kan sätta isär dessa, så här är min stor och min liten. Så den där är X. Det här är B. Nej, förlåt. Det var fel, helt fel. Helt fel där också. Ska vi titta. Den där, jo. Det här är fortfarande X. Det här är 90 grader då. Här är 90 grader. Och motsatt är det D. Där är B. Ja, det där är X. Det hade jag rätt. Och det här är E. Och den som vi har så här nu då. 120 här. Och 18 där. 18,0. Nej, det är 12,0. Inte 120. Och det är centimeter allting. Då så. Det här är 6,4. Så då så. Så har vi x dividerat med 18,0 är lika med 6 dividerat med 6,4 dividerat med 12,0. 18 där, 0. 18,0. Så har vi x är lika med 6,4. 6,4 multiplicerar med 18 dividerar med 12. Så fick vi 9,6 cm. Är lika med, jag skriver där, BD.
9,6 centimeter. Ska vi beräkna AD? Den här är A. Den är D. Vi betecknar oss med I istället. Så sträckan AD. Vi vet att det här är den här. Är X, så det här är 9,6. Och den här är I. Kan vi använda transversalsatsen? Ja, de är lika. Ja. Men det finns ingen. Nej, vi har ingen transversal, så det kan vi inte. Men vi kan använda kanske I plus 9,6 upphöjt till 2. Jag kan använda det rättvinkelklicktriangel, så det här är plus 12,0 Pythagoras sats kan jag använda, är lika med 18,0 i kvadrat. Och jag kan inte använda transversalsatsen eller topptriangelsatsen, därför att det finns ingen transversal. Inte som alla andra som vi har gått igenom innan. Det finns transversal. Ska jag kolla. Den här är transversal. Den är transversal. De är parallella. Men här har vi ingen parallell. Så vi kan inte använda transversal eller topptriangelsatsen. Det är bara den som vi kan ha. Så I är lika med I upphöjt till 2. Adderar med 2I multiplicerar med 9,6. Adderar med 9,6 upphöjt till 2 plus 12,0 upphöjt till 2 är lika med 18,0 upphöjt till 2. Ja, nu har vi den. Om vi samlar allting, så har vi I upphöjt till 2, adderar med 19,2. I är lika med. Då har vi plus, säger vi. Adderar vi med, det är lite krångligt nu, det är jättemånga siffror igen. Adderar med 9,6 upphöjt till 2. Adderar med 12,0 upphöjt till 2. Om vi tar minus 18,0 upphöjt till 2 där, minus 18,0 upphöjt till 2. Så har vi minus, den här blir 0, 18,0 upphöjt till 2. Är lika med 0. Så I upphöjt till 2 plus 19,2I plus, jag ska få på, ska bara räkna den, 9,6 upphöjt till 2 plus 12 upphöjt till 2 minus 18 upphöjt till 2 är lika med negativ 87. 84. Det blir negativ 87,84. Är lika med 0. Nu har vi PK-formel här. Så I är lika med roten ur. Nej. Alla. Förlåt för det. PK-formel ska vi använda. Så P är 19,2 dividerat med 2 plus minus roten ur 19,2 dividerat med 2 i kvadrat minus negativ 87,84. Så I är lika med negativ, det är samma sak som 9,6 plus minus. Jag ska räkna hela den här nu. Kanske kan visa min skärm istället, så att ni ser när jag räknar. Roten ur. Så har jag 19,2 dividerat med 6 i kvadrat. Nej, dividerat med 2. 19,2 dividerat med 2 i kvadrat. Minus negativ 87,84. Är lika med 13.
13. Jag fick 13,42. Jag kan 13,4 egentligen. Och tar vi bara den positiv så har vi i är lika med negativ. Subtraherar vi 9,6. Så får vi 3,8. Ungefär. 3,8 centimeter. Om det är centimeter, ja.